Det var inte alldeles fel att skjuta i det där läget. Och kan ni tänka er att Edgar Davids gör sitt allra första mål för Holland. Ett Holland som under 90-talet blivit omskrivet för rasistiska motsättningar inom laget var nu i kvartsfinal i VM och någon schism fanns inte längre, sades det. Plötsligt såg tv-tittarna hur målvakten van der Sar slog vilt mot backen Bogarde. Ett tecken på en spricka, eller fanns det en annan förklaring? En repris visar vad som hände van der Sar. Han får 3-4 man över sig. Han ser plågad ut. Han vill kanske trots allt bara komma loss.